Tjenare allihopa, Link Rosell, tack för tillåtning från Link City Park. Så här ser det ut just nu. Så, låt oss köra igång. Har innan här satt lite staket här runt här liksom. Men liksom bara förberett det. Och här runt med. Men jag tänkte att jag ska bygga en station här runt. Är min tanke. För det här avsnittet nu måste jag få klart det här. Samt bygga några hus här runt med, känner jag. Det var liksom bra att få till. Så det ska jag jobba med idag. Jag jobbar med nu. Så vi testar det. Bara vi vill köra liksom så här. Kan ju bli nice. Ska vi se. Ja, mitt in scenen alltså, det är ju förträffligt bra. Thank you.
lite snyggare. Sådär. Men nice. Kolla vad det tar ju bara. Det är coolt. Nu är frågan om vi ska lösa det här på snyggaste och bästa sätt. Kanske någonting så här. Det är väldigt högt. Varför inte ändå?
That can be nice. Yes, I'm fine. Men så kör vi, det där smälter ju bra.
Nej, det ska vi inte ha, de förstår. Ja, men så där någonting. Det är bra det där. Det kör vi på. Vad ser det ut platt ut? Ge lite mer karaktär. För högt. Inte med planen, men det...
lite mer karaktär om. Men det passar att ha dig. Vi får se. Där har vi va. Rätt. Nej precis, nej det... Shit, vi kör bara på den sidan. Kanske. Det kan gå. Som lite mer omgivning, lite mer karaktär. Det stämmer om man har en separat byggnad. Var det någonting som inte stämde med koordinatsystemet? Det är snyggt. Så gör det lite mer karaktär liksom. Det är väldigt coolt.
Ska se lite mer träd och något där. Jag tror det blir bra liksom. Whoops. Det blir bra. Där. Det är faktiskt bra det här. Säga. Fullt.
Här ser vi naturligt ut. Det blir nog vara bra det här. Ta lite shots. Gelateria di Maria. Domiglia ver. Nej, jag visste inte det där. Bråser. Så där. Tror de där för jätteskriva en kommentar om det. Liksom. Jag ska fortsätta med det här. Jag vet inte om jag gör det liksom. Eller om ni har andra förslag så. Får ni jätteskriva det. Jag tycker det är liksom kul att göra något liksom eget liksom. Det. Eller någon park som grunt liksom det bara kommer vi lycka med barn och bli bättre. Någonting sådär.
nöjer mig där. Men det passar ju inte in liksom. Men jag kan köra. Jag kör på. Lite karaktär liksom. Ja, men det här blir ju mäktigt. Det ska vi ha runt. Det här vart ju supermäktigt. Ja, men sådär någonting.
Det har varit ju mäktigt. Nu är det karaktär på området liksom. Vi ska där uppe med. Men sådär. Supermäktigt. Ska gå där nere med kanske. Ja, det ska gå. Ja, där kan vara. Såja. Det blir superbra det här. Vad är det som fattas liksom? Men det här ska vara typ på maskinrum liksom. För då. Det ska vara så där, det behöver inte ha något sånt. Annars är det bra. Bara stackar ihop. Så det är bra, det här passar ju liksom ihop. Vi får en helhet på parken. Fult som man lägger dit säkert, jag vill också ha det där uppe. Jag tycker det synker med lite guld liksom. Nej, bit med en krona, det får vi inte, det får det. Bits med en krona liksom, det blir bra. Ja, men
för det här blir ju faktiskt bra. Det är bra theming liksom. Jag gillar det, det blir bra det här. Jag smälter in med typ King Tower liksom, här, de här två tornen. Smälter in med temat. Det är väldigt coolt. Där. Det är väldigt mycket av samma sort, men på lugga. Schysst tema det här. Ja, men så där blir jag visst snyggt det här.
vet inte riktigt var man ska börja någonstans, men... Vi tar ett walk i den här, tror jag. Kolla. Sätt för mig det här blir. Det är bra det där. Vart det superhärlig miljö att åka i. Kör lite saket runt. Bra börja med det. Ska inte sväva.
Sådär. Jag ska skylta till alla kiosker, men med det så kan jag ta nästa avsnitt. Liksom tänkte jag. Jag är snart klar. Ja, men någonting sådär.
Ändra ljus har vi fixat. Någonting sådär då. Ska vi se. Ja, men sådär ser det ut. Möjligtvis man kan göra så här.
men så där blir ju bättre. Där. Så jag tror det är nöjd med för den här gången, så får vi höras på återseende i nästa Links in the Park video. Ska jag bygga vidare här och här runt. Så ska jag bygga en invert bördavarna typ här någonstans, tänkte jag. Jag ska gräva ner stationen typ här, sen så ska den gå upp. Slutligen ska gå snett upp rakt här. Nu ska en vika under sig själv här. Upp i typ en pretzel loop här. Och sen så gå tillbaka. Här sen så går av sig själv och sen kommer en korkskruv här och sen så går den upp här. Och sen så går den tillbaka över sig själv. Sen runt där. Runt här och sen så runt här över kanske och sen så rakt ner här till sessionen och sen så upp. Så tänkte jag layouten skulle bli. Jag tror det här kröken kan bli mäktigt. Så behöver man se ihop säcken med lite mer lampor och så sker runt. Så är tanken med falken här näst. Hon lärde till slaggruppen på workshopen. Det här blev riktigt bra. Började typ här och sen så bara vuxen på sig. Så på återseende i nästa video så får ni ha det så bra. Tack och hej!